Det här är lite tragisk stund just nu. Jag fick ju sjalakansfeber för några veckor sedan, eller 2 månader sedan var det. Väldigt kraftig infektion. Vilket påverkade mina hårsäckar i skägget. Så jag började tappa skägg. Och som ni ser, hur ser det ut här? Alldeles tunt, tylt. Och det kom inte i perioder, jag tänkte mer och mer som dör. Jag trodde, i vissa omgångar har jag trott att nu är det över, nu växer vi igen. Men det slutar inte. Så nu börjar det se för dumt ut, helt enkelt. Och jag tänkte jag ska raka bort detta här, det gör jag i alla fall. Mustaschen behåller jag nog, den känns hållbar än så länge. Även om delar av den också tappas, men det märks inte så tydligt. Men om jag börjar tappa på den också så får jag väl ta bort den sen. Jag vet inte om det hjälper raka, men det ser inte lika dumt ut i alla fall. Så får man väl vänta på att alla hårsäckarna dött ut och håren trillat av och håren växer ut på nytt. Som sägs har jag smsat här för att få lite stöd i mitt val också. Det låter som en utmärkt idé. Det är fröet som jag sådde i lördags som blommar ut nu. Ja. Så då kör vi. Det här gör ont. Jag blir lite ledsen. Jag ska se om jag klarar det med en rak kniv. Lite ut här. Alltså jag vet inte var jag ska ta gränsen här riktigt. Egentligen borde jag kanske trimma det först, men nu fastnar jag här. Vi kör på detta. Så borstar vi på håret. Jag kan snurra den också. Vi börjar där, se vad som händer. Se om jag kommer ihåg hur man använder en rakkniv. Det var ju ett tag sedan. Den senaste tiden har jag ju bara låtit det växa. Skulle jag behövt byta bladet på den? Ta den så bra. Så vi minns om man byter blad. Utmed det här. Det är jättelänge sedan jag gjorde detta. Har vi något att peta med? Okej, sådär. Ett halvt blad som jag stoppar i det så. Och sedan tidigare så har jag ett knäckt rakblad. Även den förra halvan. Lite ljus. Sådär.
Se om jag kan skanera detta i kamera. Där har vi det. Jag ska inte skära heller. Den ska på plats här ungefär. Det är lättare att göra på andra hållet, men nu har jag fått för mig att ni ska se vad jag gör. Så, nu är plats. Jag stoppar in den här igen. Och sen för att bladet ska bli rakt så trycker jag ner här. Så där, nu ser det rakt ut. Nu fortsätter vi. Så här håller jag rakhyveln. Och ena stod det mycket bättre. Smart drag! Att raka sig med rakkniv är faktiskt inte så svårt. Det var ju i början så var det lite... Man var tvungen att koncentrera sig lite mer. Men annars är det som att kamma sig. En lätt kamning. Stryker den över huden. I någon vinkel. Det skulle inte förvåna mig om jag lyckas skära mig nu när jag tittar i... Jag tittar inte i spegeln nu, utan nu tittar jag i iPaden till största delen. Okej, nu måste jag köra spegeln. Det mest spännande är att jag nu har fått för mig att jag som sagt ska spara mustaschen. Och den kommer ju se gigantisk ut jämfört med det andra. Frånvaron av skägg i resten av ansiktet. Så jag tar min nästa hand. Ska man raka sig så ska man väl göra det med en rak kniv. Helst ska man ju inte raka sig. Det är nästan så att jag får dåligt samvete när jag ibland ser min rak kniv och raktvålen i badrummet. Men nu är jag så illa tvungen helt enkelt. Det kommer bli en jättebra historia en dag att berätta om när jag tappade skägg. Just nu är den bara sorglig. Det är frågan om man ska spara det här. Haha.
Så sno inte min teknik rakt av, för jag vet faktiskt inte riktigt hur jag arbetar här just nu. Jag bara kör det sen. Känns rätt, men... Okej, nu känner jag mig jätteförsiktig. Jag kanske ska hålla det här. Bara finjustera. Frågan är vad jag ska justera. Kanske får räcka där. Okej, vi gör så här. Jag stänger av nu. Jag slutar raka mig. Jag testar hur det här känns. Behövs det mer så får jag fortsätta raka det senare. Kan vara bättre att vi tar det i etapper så att chocken inte blir för så stor för mig. Yes, vi kör där. Vi ses.